Hej! Vi på Webbkyrkan får lite då och då frågan om hur man slår på textning till svenska på de engelska videos som vi lägger ut. Och det är faktiskt inte så svårt om man vet hur man gör. Här har vi en video på engelska med pastor J.D. Farage från Hawaii. Och det första man ska titta på det är att nere i högra hörnet här har du ett antal symboler. Den symbolen längst till vänster ser ut som en pratbubbla med text i och sen bredvid den ett kugghjul. Och det är de två som man jobbar med. Och man börjar med helt enkelt att trycka på kugghjulet och då kommer upp en meny. Och i den menyn så finns det undertexter och nu ser ni att den står i avläge. När jag klickar på den så kan jag välja att slå på till engelska. Och då ser man att det dyker upp engelsk text här som jag So at the rapture and his second coming, if you don't mind, I'd like to go through. Så ser ni att texten uppdateras i videon. Nästa steg är att få det på svenska och då väljer man kugghjulet igen. Och då finns det ett nytt val som inte fanns tidigare där det står översätt automatiskt. Så då kan du välja det. Och så går du ner och letar upp svenska bland alla språken här i listan. Och där har vi svenska. Och då ser man direkt att det byts ut till svenska. Det här. These with you very quickly. And by the way, at the conclusion of the live stream. Så där, då ser ni att det funkar också. Och det är så att det här är en automatöversättning så det blir inte helt perfekt. Men det är ändå så pass bra att man förstår vad det går ut på. Om det är en video som inte har den här pratbubblan nere till vänster som till exempel musikvideo så går inte det här att göra. Och det beror på att det har klass hur Google hanterar det hela och det är inget som vi kan påverka. Men de videor vi lägger ut de har oftast den här pratbubblan så att det är bara att använda det. Jag hoppas det blir enklare för er nu och slå på texterna. Ha en riktigt bra dag. Hej!